välkommen till Hillesgården. Vi befinner oss mellan Klippan och Ängelholm i Skåne. En idé vi hade tidigt var att söka hitta ett sätt att stödja individer och verksamheter som söker verka för kärlek och medmänsklighet. För det är nämligen inte så lätt att verka just för det. Det är inte alltid välkommet. För vi vet ju av historiska erfarenheter att vi som människor, vi kan utföra de mest grandiosa stora kärlekshandlingar. Det är vi kapabla till. Men vi kan också utföra den värsta tyranniska ondskan. Och det här är inte bara några andra. Det här sitter, det hela det här spektrumet sitter i var och en utav oss. Så för var och en av oss är det ju frågan i livet. I vilken grad söker jag mina bättre sidor, söker finna mina bättre sidor och odla dem i livet? Eller i vilken grad låter jag mina sämre sidor ta överhanden? Så sedan 2006 har vi lyft fram en per år hittills någon individ eller verksamhet som verkar utifrån sina bättre sidor så som vi har bedömt det för kärlek och medmänsklighet. Och med de orden så vill jag nu lämna över till juryns ordförande Karl-Erik Edris som ska förrätta årets prisutdelning för Hillesgårdspriset. Tack Fredrik. Nu är det alltså dags för utdelningen av 2020 års Hillesgårdspris och jag hälsar er som är här på Hillesgården och alla ni som senare kommer att titta och lyssna hjärtligt välkomna. Som ni förmodligen redan vet är det Stina Wolter som är årets pristagare. Och nu är det alltså du, Stina, som ska stå i centrum. När jag fick nomineringen av dig så skannade jag snabbt av i medvetandet om jag trodde att jag visste något om dig. Men det var rätt tomt. Jag visste ju att Sven Wolter är din far, men det sa man inte mycket. Sen hade jag en känsla av att du var motståndare till hur skönhetsidealen plågar vanliga tjejer. Att tokiga kroppsideal bidrar till dåligt självförtroende och andra psykiska lidanden som kan komma till uttryck i anorexi och andra självskadebeteenden och i värsta fall självmord. Samtidigt hade jag snappat upp att din syster dött av anorexi. Mer visste jag inte. Med undantag för att jag såg på Let's Dance att du var bra på att dansa. Så inför det här talet har jag lyssnat på radioprogram, läst din bok kring denna kropp och botaniserat på din Instagram-sida. Och initialt blev jag helt tagen. Du är en urkraft. Varken mer eller mindre. En urkraft för medmänsklighet och vanlig prestigefri vettighet. Och du är inte bara en urkraft. Du är uppenbarligen också en kvinna med en mission. Du sätter inte ljuset under skeppan som Jesus varnade sina lärjungar för att göra. Eller under sädesmåttet som det heter. I den senaste översättningen när du kliver fram i hela din mänskliga prakt och för fram ditt budskap enkelt, trovärdigt och djupt mänskligt. Och du får minsann inte bara uppskattning, utan du blir också måltavla för alla andra hatiska grovheter. Men det verkar du kunna borsta av dig. Därmed att bli och vara människa är inte enkelt. Det vet vi alla. Rätt vad det är så befinner vi oss på den här jorden. Man har inga minnen av att man har alls blivit tillfrågad om man hade lust att ge sig in på något så riskabelt som att låta sig födas som människa. I vilket fall som helst så klipps navelsträngen och man får börja andas och försöka få i sig näring. Dessutom hamnar man hos folk som man inte känner, men som man vänjer sig vid. Och dessutom börjar kalla mamma och pappa. Och så börjar skådespelet, det vill säga livet. Man kan tänka på många olika sätt om det mänskliga livet och jag ska inte komma med någon provkarta på olika tänkesätt nu, utan jag nöjer mig med att säga att för egen del tänker jag på livet som ett skådespel. Men det är inte bara ett skådespel styrt av slump och gener, utan jag brukar säga att livet är som två pjäser. En som man försöker skriva själv under resans gång och en som är skriven i förväg. Och det är pjäsen som är skriven i förväg som är den verkligt intressanta. Det är från den pjäsen som de riktigt tunga, ja ödesmättade replikerna bryter in. De repliker som om man förstår dem och förvaltar dem är nycklar till ett djupt meningsfullt liv.
Alltså ett liv som vid själva slutsummeringen och alldeles oavsett hur dramatiskt, komplicerat, framgångsrikt eller slätstruket det varit, verkligen känns som att det var just detta liv som jag kom hit för att leva. Om man levt så känns livet helt enkelt fullbordat och döden framträder bara som en port till ett nytt äventyr. Om jag ser så på dig, Stina, så ser jag att du kom hit med ett uppdrag att stå upp för kärlek, medmänsklighet, jämlikhet och människans värdighet. Och en rätt tuff kurs var planerad. Kärlek låter ju vackert, men för det mesta är den mänskliga kärleken fast rotad i de dimensioner av medvetandet som gör att den kan slå över i de mest vedervärdiga känslor och handlingar, alltså rent och oförfalskat hat och olika typer av våld. Samtidigt finns det en port i vårt inre till en ovillkorlig kärlek. De flesta av oss har inte sett röken av den porten. Men en del av oss kämpar hårt för att kunna greppa om handtaget. Så det jag tror om dig, Stina, är att du har fått ett liv som är en tuff kurs i vad verklig kärlek är. En kurs som tvingar dig att inse att om man ska med viss framgång följa kärlekens och medmänsklighetens väg, så får inget mänskligt vara en främmande. Ens kärleksfulla hjärta måste kunna omfatta allt hur motbjudande det än är. Därför fick du föräldrar som bidrog till att du blev robust, kraftfull och överkänslig samtidigt. Och så stormade du ut på livets arena och fick mängder av erfarenheter som du bearbetat och förädlat, så att du nu har den insikt som gör dig till det som jag redan sagt att du är, det vill säga en urkraft för medmänsklighet. Det finns mycket att säga om din livsresa, men jag ska begränsa mig till två erfarenheter som jag tror är extra viktiga. Det första har att göra med kärlekens natur. Det är helt enkelt så att när man som människa börjar ana kraften i den kärlek som går utöver den rent personliga och mer eller mindre sexuellt färgade varianten av kärlek, alltså den kärlek som i princip kan omfatta allt och alla, den rena ovillkorliga kärleken, så anar man hur denna kärlek i princip skulle kunna göra vår värld till ett paradis. Och anandet av denna möjlighet kan faktiskt gripa en så till den grad att man får vad som bör kallas messiaskomplex. Det vill säga att man börjar tro om sig själv att man som person disponerar de krafter som den rena kärleken har. Hur nära du, Stina, har varit att drabbas av någon subtil eller mindre subtil av variant av messiaskomplex, det vet jag inte. Men vad jag tror mig veta är att du tidigt mötte en sträng lärare som befriat dig från i stort sett alla sådana tendenser. Och jag syftar då på din syster Ylva. Hur mycket kärlek du än gav henne och försökte ge henne, så kunde du inte hjälpa henne ur det inre tillstånd som fick det konsekvens att hon dog av sin anorexi. Hon tvingade dig att se din maktlöshet. Hon tryckte den upp i synen på dig. Och du led förmodligen fruktansvärda kval, eftersom du ville älska din syster in i ett fullt liv. Men den triumfen fick du inte. Och det har du kanske inte riktigt försonats med än. Men i detta misslyckande fick du en rejäl dos vaccin mot messiaskomplex. Om man lyckas hitta balansen mellan medvetenheten om att kärleken i princip kan frälsa allt och skingra allt mörker, samtidigt som man fullt ut respekterar andras frihet, så inser man också att det är i denna balanspunkt som man kan våga möta allt utan att döma. Det är ju så lätt att döma och ta avstånd. Så lätt att dras in i det jag kallar illusionen om det berättigade hatet. Men fördömandet och avståndstagandet är mest ett skydd mot insikten att ens egen kärleksförmåga är för låg. Så när man som du, Stina, följer den tuffa kursen i vad verklig kärlek är, så är det enda som du kan göra är att fritt och utan villkor erbjuda den kärlek du har i ditt hjärta. Och så får andra ta emot det de kan och vill och göra det av det som de kan och vill. Kärleken är nära vän till sanningen och friheten. Kärleken ställer alltså inte upp på lögner. Men den lämnar samtidigt andra fria att bry sig om eller strunta i ens uppfattningar, allt efter deras egna huvuden. Den andra erfarenheten som jag tänkte orda lite kort om har med din mor att göra. Jag vet ju inte så mycket om er relation, men när jag läste din bok förstod jag att den var allt annat än oproblematisk.
Och få kan så som föräldrar fulländat fylla rollen som syndabock för ens olika livsbekymmer. Men om man som du går den tuffa kärlekskursen håller inte att se på sig själv som offer. Det spelar faktiskt ingen roll hur svårt livet har varit och hur objektivt sant det är att man blev allt annat än perfekt kärleksfullt behandlad av sina dagars upphov. Offerpositionen gör bara saken värre. Det är i själva verket ett medgivande av att ens värde är devalverbart och att man därför behöver upprättelse. Men det sättet att tänka är en illusion. Och därför blir man inte heller fri, kärleksfull och stark av så kallad upprättelse. För har man en gång gått med på att ens värde är devalverbart så kommer man inte att tro på den upprättelse man får. Man kan helt enkelt aldrig få nog av upprättelse. Och så småningom kommer ens upprättelsebehov att göra en själv till förövare. Så boten mot olika former av nedvärdering och kränkthet är inte så kallad upprättelse utan förlåtelse. Samtidigt är det viktigt att inse att förlåtelsen inte har något att göra med diffust överslätande. Förlåtelse kräver sanning. Det nedvärderande och kränkande måste alltså upphöra. Men det förlåtelsen tillför är att om den är ömsesidig så bryter den den onda cirkeln av nedvärdering och krav på upprättelse och övergår i försoning och ömsesidig respekt. När detta sker är det ett kärlekens mirakel. Och mot slutet av din bok finns det några oerhört fina avsnitt där den här typen av kärleksmirakel blir verklighet mellan dig och din då något slagrörda mor. Jag kan säga att det är mycket svårt att läsa om dessa avsnitt utan att börja gråta. Det är så rikt det du jobbar med, Stina, och framförallt så levande och utvecklingsbart att mina två små reflektioner kring vad jag tror om dina lärdomar på den tuffa kärlekens utvecklingsväg bara fångar några få viktiga aspekter av ditt pågående liv. Och jag har ju dessutom inte med ett ord nämnt din konstnärsbana och dina insatser på musikens område och inte heller har jag nämnt ditt möte med Maja. Men det återkommer jag till senare idag. Sen vill jag också säga att många tror att du främst vänder dig till kvinnorna. Och det stämmer väl på många sätt. Men jag anser att du faktiskt gör en lika stor insats för männen. Genom ditt varande är du en enda stor uppfordran till männen att ta fram den kärlek i sig själva som den starka kvinnan är värd. Fråga bara din kära make. Det är denna starka ömsesidiga kärlek som har kraft att förvandla vårt samhälle och vår värld. Juryn och styrelsen för stiftelsen Hillesgårdspriset har beslutat tilldela Stina Wolter 2020 års Hillesgårdspris för medmänsklighet och förståelse. För att hon möter andra människor med en ödmjuk respektfullhet som hos många inspirerar en tro att deras djupaste känslomässiga sår kan läka så att kärleken och glädjen blir livets centrum. Och nu Stina, då är det dags för dig att kliva upp på scenen och ta emot dina hedersbetygelser och när du väl har fått dem så kommer vi andra att brista ut i jubel och applåder till din ära. Varsågod. Jag har faktiskt inte bett på att jag skulle... Ett sånt här tal. Jag satt och tänkte att ett sånt här tal borde varje människa få någon gång i livet. Någon som har sett den och lyssnat på den. Jag som befinner mig en del på sociala medier läser ibland när folk ska vara taskiga mot varandra. Att de skriver, du vill bara ha uppmärksamhet. Du bara söker bekräftelse. Och då brukar jag tänka... Att vi egentligen alla vet att vi dör om vi inte får bekräftelse. Att vi dör om vi inte blir sedda. Tänk att vi lever i en tid där det har blivit någonting som vi är taskiga med. Vi vet vad som händer med barn som inte blir bekräftade. Jag tänker på en av den tredje saken, eller det finns många saker, är ju mina 28 år i radio. Där jag har pratat med så kallade vanliga människor i tusental. Och då finns det ju, och jag är ju inte utbildad journalist eller något sånt där. Jag är ju verkligen bara en människa. Som har blivit lite tuktad av livet, fostrad av livet. Det finns de som frågar utifrån en professionell perspektiv. Hur gör du?
Hur gör du när du får människor att prata och så vidare? Och jag har ju inget svar på det. Men en sak vet jag, att jag, eftersom jag ofta har jobbat med inringande människor som då väljer att dela ett stycke liv med mig. Jag blundar ofta när jag pratar med dem i min studio. Och när jag har försökt att tänka ut vad det är som händer där när jag blundar, så är det att jag faktiskt låtsas att jag möter dem i en tunnel. Hur konstigt det än låter. Om man möter någon i en tunnel så ser man bara den och inget annat. Så jag tror att jag är väldigt koncentrerad där i den där tunneln. Och i tunneln förstärks också alla ljud. För jag har bara öronen att jobba med. Så då har jag fått en slags... Du pratade om en känslighet. Och ja, jag är det som säkert kallas för högkänslig. Men det betyder också att jag uppfattar hur någon andas in. Hur någon tar en paus innan den säger någonting. Och helt plötsligt så märker jag att jag vet vad jag ska fråga. Eller jag vet hur jag ska bädda för den människan. Så en av mina största kärleksskolor har varit alla de här radioprogrammen. För jag tror att jag helt enkelt bara är då som jag själv hade behövt bli sedd. Och det är ingen människa som vill prata om sina smärtpunkter i livet eller erfarenheter om den inte känner sig trygg. Så för mig har de trygga samtalen blivit liksom ett slags kvitto på att jag funkar som människa. Nej, jag får inte messiaskomplex. Däremot så känner jag mig meningsfull i när jag klarar av att skapa trygga rum helt enkelt. Jag tänker på en sak nu när jag har blivit någon slags kändis som jag vill passa på att säga. Det finns en baksida av det. Jag tänker att eftersom jag är ju en helt okej människa, så har jag tänkt, ja, men det är väl bra om folk gillar någon som är en helt okej människa. Som inte säljer massa saker, som inte är en sån kallad influencer som ska få människor att köpa saker. Men det finns också någonting i kändiskulturen som är problematisk, och det är att den är passiviserande. Jag skulle svara någonting på att jag ett citat när jag fått det här priset. Så är det just det att det är många som skriver till mig, det skulle finnas fler som du. Och det tvingar mig, det placerar mig på, liksom, på ett glasberg, väldigt ensam. Så jag svarar ju alltid, men du finns. Vi måste göra det här tillsammans. Kom hit, jag orkar inte själv. För jag tycker jag på senare år då upprepar och upprepar och upprepar just kärlekens budskap på olika sätt. Men framför allt så börjar den ju med att se sig själv och sin egen betydelse. Och där har vi ett till problem med vår tid, att så många inte tror att de spelar roll. Så det som du nämnde med samhället som monterar ner människor, som får dem att krympa och bli deformerade för att de inte passar in i normerna. Det är ju normerna vi ska bekämpa och inte oss själva. För det är när vi kan blomma som vi kan vara med och förändra världen. För vi måste göra det. För vi vet hur det går om vi inte skapar förändring. Och ibland känner jag mig väldigt, väldigt trött. För att det är sån motvind. Så jag vill ju avsluta med att säga att de här orden och det här priset, dels så känner man sig inte ensam. Jag känner mig sedd, så otroligt bekräftad, och det är ett slags bevis på hur konkret och sant och viktigt det är. Och, ja, jag har svårt att förstå den här kärleken. Jag kommer att marinera mig med den. Tack så hemskt mycket. Tack. Tack. Hej och välkomna. Jag heter Elisabeth Linder och jag arbetar med kultur och kommunikation. Men jag jobbar också ideellt för stiftelsen Hillesgårdspriset. Grattis till Hillesgårdspriset 2020 för medmänsklighet. Tack. Jag är fortfarande
så tagen över det här talet som Karl-Erik höll. Det var starkt för mig. Så jag håller på att idissla det eller bearbeta. Ja, jag tänkte börja i den här änden. För 2 år sedan så gav du ut en bok som heter Kring denna kropp. Mm. Och där så finns det en sån här beskrivning av vem är Stina Wolter. Och då så står det så här, ja, du är konstnär, pedagog, textförfattare, sångerska, radiopratare, kroppsaktivist, Instagram-profil. Mm-hmm. Och då tänker jag så här, ja, men är du allt det här på en gång? Är de här sakerna lika viktiga eller är någon del av detta viktigare för dig i ditt liv? De har med varandra att göra, skulle jag vilja säga. Konstnär blev jag så tidigt. Man kan säga att konstnär var det som fanns för mig. Det var dit jag skulle. Av en slump, eller nej, det var det ju inte. Men det, människan växer i trygga rum. Människan är ett värmesökande djur och vill ta sig dit där det finns näring och bekräftelse. Och det råkade uppstå i en krokisal när jag var 14 år. Och det skriver jag om i boken. Det står där, ja precis. Där fick jag ett väldigt fungerande sammanhang där jag fick saker och ting att funka. Så för mig är det så otroligt djupt. Jag har en stark ankring kring skapande. Att det är inte bara en räddningsplanka för mig som individ. Utan det är också mitt sätt att prata med världen. Apropå kroppsaktivist som jag blivit känd för, så är det ju ingenting som jag har valt att vara. Det är ju ingenting som man, eller jag blir för att det typ har blivit inne med den kroppspositiva rörelsen. Utan det är ju som man dessutom kan se att det redan skapas marknads... Alltså, de försöker göra liksom business på det. Det är ju skrämmande. Mm, mm. För mig är det ju en reaktion. För mig är det ju ett svar. Ett motstånd. Om du både i det privata med min syster har sett vad självhat leder till. Mm. Alltså anorexia är ju liksom en komplex sjukdom. Men om man på nära håll över tid ser hur människor far illa av normer som ingen får plats i. Mm. Så med mitt bagage, mitt alldeles egna bagage, så fanns det liksom ingen annan väg att gå. Precis som konsten var den enda vägen jag kunde gå. För det var typ det enda jag hade bra betyg i. Och det var den enda plats jag kände mig bra på och duktig. Eller, det var där det var varmt. Och kroppsaktivismen är ju ett svar, ett motstånd. Mm. Ja, nej men så alla de här grejerna, de liksom... Det är små dominobrickor som faller, det är rum som öppnar sig och det kan dröja, har dröjt så här 10 år att jag förstår, aha, det var det här som var meningen. Men jag är kanske lite alltihop samtidigt, men naturligtvis så arbetar jag ju med allt för sig. Men till exempel i mitt Instagramkonto som du nämner, så är jag nog både pedagog, konstnär, författare. Där använder jag nog... Jag ser det nästan som ett konstverk. Jag ser det som ett allkonstverk. Jag aktiverar allt som är jag för att göra någonting vettigt. Men jag försöker att heller inte ta det för dramatiskt. Du vet, det finns sådana som jobbar med att ha snygga flöden. Gud, nej, så jobbar inte jag. Utan det är ett pågående samtal, en inbjudan. Så vad känner du, vad tänker du, bla bla bla. Sådär. Men jag tror också att jag har sett att du har nu också kommenterat själv att du har tagit sådant som har uppstått, eller som du har lagt ut, eller som sedan har förvandlats i Instagramflödet och tagit in det som konstverk som sedan ställs ut. Alltså så att sakerna absolut. Alltså sett absolut. Befruktar varandra. Absolut, mina fotografiska verk som har ställts ut både i Sverige och utomlands, de hade jag absolut inte ställt ut. Och det blev som ett samarbete med mina följare. Så jag plötsligt kunde jag dissociera från mitt eget och bara, oj, nej men titta här, det håller visst. Ja, just. Och då öppnades ju faktiskt en ny värld. Så det känns väldigt levande och i rörelse faktiskt. Ja, jag får nu någon slags tanke här av att
alla de här sakerna som jag räknade upp som du har beskrivit som att det egentligen är ja, kanske olika strängar på lyran då, eller olika frekvenser som du agerar på parallellt, ja. Och de förutsätter varandra, de stödjer varandra och de jag kan, inte, in jag kan inte måla det jag sjunger, jag kan inte sjunga det jag skriver, jag kan inte skriva det jag får ut i en liten film eller en illustration. Mm. Så, Instagramkontot, det är ju rätt mycket där så i alla fall som handlar om det som har benämnts som kroppsaktivism, att du använder din kropp för att visa och berätta och reagera på saker och ting. Mm. Och om man säger den här frågan, vad tänker du om, vad vill du uppnå med det? Vad tänker du där? Vad är det? Vad är det? Den dagen, det här är inget personligt angrepp eller så. Om jag visar mig i bikini och x antal människor skriver, klipp på dig din feta kärring, du uppmuntrar fetma. Du är äcklig och de kommer med gör ett bedömande av mig. Så länge det står under min post och inte under Zlatans post när han har pyttet små kalsonger, så har vi ett problem. Mm. Ingen annan har rätt att döma en annan människa baserat på utseende. Så länge det ser ut så måste vi fortsätta arbeta. Därför att den stereotypa uppfattningen om att du är ditt utseende, till och med sjuåringar enligt undersökningar tror att det är så. Det vill säga en ful människa är dum, en söt människa är snäll, en tjock människa är lat, en människa som är si. Alltså, jag har intervjuat människor som är rullstolsburna eller födda med en CP-skada. Folk tror att de är dumma i huvudet och inte kan prata och så vidare. Så länge vi har en sån värld så måste jag ju kämpa emot det genom att då naturligtvis bevisa att så inte är fallet. Envist bevisa att människan är ett gigantiskt universum och att det är faktiskt brottsligt att förminska dem till de här generaliserande stereotypa skildringarna. Du var inne på det här med de reaktioner som du får. Du beskriver också i den här boken att du har ju fått extrema mängder med negativa reaktioner, hat och påhopp. Från du benämner två grupper. Det ena är då dickpickare. Ja. Det andra begreppet är ju roligare. Du kallar dem för pelagondamer. Pelagonkvinnorna. Ja. Berätta, vad är det? Alltså jag tror att jag kom på det namnet när jag bestämde mig för... Jag vill ju inte bidra till stereotypa skildringar av människor och generaliseringar. Jag har försökt kliva nära både dickpickaren och förstå vad det är som ligger i botten. Mm. Men också den hatande kvinnan. Den som skriver till mig att jag förtjänar till exempel dickpics eftersom jag klär av mig. Och det är ju våldtäktskultur och det som kallas för slutshaming. Men när jag har kollat upp dem på sina konton på Instagram eller på sina öppna Facebook-konton. De hade bilder på blommor, bebisar, små luddiga djur av olika slag, husdjur. Och liksom fina hem, liksom bakverk och sånt. Men för mig blev rummet som de hatar ifrån... Det blev ju en sån extrem kontrast med de här vackra hemmen. Ah. Med pelagoner, Mårbacka pelagonerna i det solbelysta fönstret med den vackra tapeten. Och därifrån bara, jag hoppas du blir gruppvåldtagen i Afghanistan. Det blir så här. Ja, för i det samma rummet så skriver de alltså till en annan kvinna de här sakerna. Och jag steg in i det rummet och det kändes som jag... Min tes är ju, om jag ska dra den förenklat, är att pelagonkvinnan är inte medveten om att hon pratar utifrån ett slags fängelse. Hon blir bara provocerad av att se mig utanför fönstret. Du gör någonting som hon aldrig skulle tillåta sig själv. Så hon skriker, sluta med det där, kom in! Och jag bara, nej, det är okej. Jag har det bra. Jag tänkte faktiskt inte det, säger jag. Så skuttade jag vidare där. Och då blir hon rasande och blir liksom elak.
Och varför blir hon elak? Jag tror alltså att hennes intention i botten är god. Jag tror att hon vill rädda en syster. Jag tror att pelargonkvinnan har en nedärvd eller konkret erfarenhet av bestraffning. Om du lämnar ledet så blir du bestraffad. Vilket jag ju egentligen blir. Men jag vill ju inte avvisa dem. För då kommer vi ju aldrig komma någon vart. Utan jag vill titta på dem. Kära pelargonkvinna, vad är det med mig som är så svårt så du måste försöka göra illa mig? Vad är det? Det var en vis kines som sa, vi kommer till jorden för att reparera. Ah. Ja, och första gången jag hörde det tyckte jag att det lät som ett Sisyfos uppdrag. Mm. Det låter ju omöjligt. Det är mycket som är trasigt. Det är mycket som är trasigt. Och sen slog det mig att det är fantastiskt. För att om bara varje människa är med och lagar en liten bit så blir ju världen lite helare om varje människa gör det. I alla fall. Vad är det som gör att man kan lära sig? Någonstans i den här boken eller vad det var jag såg så uttryckte det just om det att du gick ifrån att se de här som går på dig ur alla de här påhoppen. Att inte se dem som dina fiender utan istället ha den här andra inställningen. Och jag tänker, okej, det här vill jag lära mig mer av. Jag försöker också ta mig åt det hållet lite smått. Va? Ja. Men jag tänker, och du har också sagt det många gånger att alla människor kan ta några steg och alla människor kan egentligen låta sig inspireras av det här synsättet. Ja. Även om man bara gör en halv millimeter så kan man kan knö lite på verkligheten där man befinner sig. För mig var det ju ett annat möte. Jag är under påverkan. Jag är ju under tillväxt och i rörelse hela tiden. Jag blev tillfrågad om att ha ett samtal med Stina Oskarsson. Just. En av Sveriges absolut skarpaste hjärnor, enligt mig. Saken är ju den att hon också är öppet anorektiker. Och pratar öppet om sin sjukdom. Så fick jag frågan om vi skulle möta sitt panelsamtal. Och min första reaktion var att jag inte ville, att jag inte klarade det. Ah. Att det skulle vara för smärtsamt och triggande för mig. Jag ville rent konkret avvisa henne på grund av hennes sjukdom. Då sa min dotter... Men mamma, vad gör du nu? Och jag bara tyst. Vad gör du nu? Du avvisar någon baserat på både ett utseende för att du är rädd och för hennes sjukdom. Hur tycker du nu att du praktiserar det du preach? Och jag bara, japs. Hoppla. Där satt det. Så vi möttes. Men jag var ärlig och sa att jag var rädd. Så vi träffades innan. Och så möttes vi i det här panelsamtalet och har mötts flera gånger efter det. För det blev jättebra. Mm. Och första samtalet, då har jag bara varit några år på Instagram. Och pratade om hatarna och dickpickarna i krigsterminologi. Fienden och bla bla bla. Sådär. Och då avbröt hon mig och sa. Fast har du tänkt på att även hat är kommunikation? Har du tänkt på att hat är kontaktsökande? De söker kontakt. Och du vet, hon var där och skrapade liksom med nageln och bara, nej, det är för svårt. Det är ju så enkelt att se dem som fiende. Och så helt plötsligt bara drog ner brallorna på det. Och tvingade mig att se att det här är, hur hemskt det än är, så är det en människa som söker kontakt, som vänder sig mot just dig. Jag säger inte att jag varje gång måste klara det. Men jag kan de avförmänskliga mig genom att hata. Men jag kan påmänskliga dem. Ja. Nu ska vi faktiskt göra så här att vi ber Karl-Erik Edris att komma in här på scenen. Ja, i mitt tal då till din ära Stina så lovade jag återkomma till ditt möte med Maja. Och nu ska jag hålla det löftet. Och du berättade ju i ditt första sommarprogram som säkert många här idag har lyssnat på hur du blev kontaktad då av den 8-åriga cancersjuka flickan Maja som under en kort och mycket intensiv tid blev din lärare i detta med döendet och vad döden innebär. Ett fullständigt fantastiskt program. Och du nämnde ju också att Maja blev så nöjd med dig att hon tyckte att du skulle säga upp dig från dina jobb och vara med barn som ska dö. Men nu är det ju inte så att det är bara barn som dör. Nej. Nej, det gör vi alla.
Och döden är en formidabel stötesten för oss människor. Vi blir fullproppade av föreställningar som får oss att bli krampartat rädda för denna högst naturliga del av livet. Men varför ska vi vara rädda för döden? Är det inte rent av så att rädslan för döden hör ihop med rädslan för livet? Och det är två saker som jag kommer att beröra i den här lilla reflektionen kring döden. Och den första handlar om den besynnerliga förnekelse som behärskar oss. Och som gör att det för många av oss blir som det blev för dig, Stina, när din syster Ylva sa: jag kommer inte att leva på min 30-årsdag. Och du slog bort det. Du vägrade att ta in det. Ylva sa något som var alldeles sant. Och naturligtvis ett stort förtroende. Mm. Och du vek undan, som så många andra har gjort och gör. Jag vet ju inte säkert, men min tro är att en plågsamt stor majoritet av människorna inte vågar vara närvarande och levande i såna här situationer. Alla möjliga besynnerliga flyktreaktioner utlöses istället för att man stannar upp och låter sig känna smärtan i sitt beroende av den andra. Mm. Och i att det snart kommer att lösas upp och transformeras till något annat den dagen den döde enbart är i ettan, som Maja uppenbarligen kallade de dödas eller kroppslösas rike. Men om jag förstår dig rätt, Stina, så kunde du ju frälsa den här smärtan när du mötte Maja. Hon hymlade aldrig med att hon skulle dö av trädet, det vill säga cancern som hon hade. Och du berättade ju i programmet att hon sa att jag skulle bli förvånad om jag lever till årsskiftet. Men du vek inte undan, utan du stod kvar och lät henne visa för dig vad som kan hända i en öppen människas sinne när det finns någon som vågar ta emot. Och jag kan ju bara ana rikedomen i det du fått veta av Maja. Men det är inte det viktiga från mitt perspektiv idag, utan jag tänker på all den mänskliga smärta som skulle kunna lösas upp om vi kunde förändra vår syn på döden så att den blev sann, eller åtminstone sannare. Och det andra jag vill beröra handlar på sitt sätt om samma sak, det vill säga om att den döende förmedlar vad som är på gång. Men förmedlandet är inte i klartext, utan som i det exempel, jag hittills berört, utan det hela sker genom tecken som behöver tolkas och förstås. Mm. Och du nämner ett sådant exempel i din bok. Ylvas 30-årsdag närmar sig och du skriver, citat: jag borde anat något när hon precis hur avspänt som helst bredde helt vanliga smörgåsar med ost, skinka med liten fettrand i och gurka. Och åt och tuggade som en helt vanlig tuggande människa. Hällde upp te och drack. Tog smörkniven och bredde smör och honung på ett kex och mumsade. Jag ler och måste bara skriva orden den sista måltiden. Och det är helt enkelt för frestande att låta bli. Ylvas känsla för timing vad det gäller skämt får mig att tro att hon inte misstycker. Slutcitat. Och så lite längre ner på samma sida skriver du, citat: kanske var Ylva befriad från sin sjukdom sina sista timmar i livet. Kanske gav hon mig denna stund av icke-ångest kring mat som en avskedsgåva. Slutcitat. Och min kommentar till det är: precis så var det. Det var en avskedsgåva från Ylvas själ. Ett förklätt kvitto på kärlek. Det jag vill få fram är två saker. Den första är att döden är något alldeles naturligt. Och att den som står inför sin död ofta vet hur det ligger till. Och därför kan på det ena eller andra sättet kommunicera om detta med sin omgivning. Men det kräver mottaglighet. En mottaglighet som dock effektivt blockeras av rädsla. Och för det andra så vill jag betona att det är en oerhört viktig uppgift för oss som inte är krampartat att rädda för döden. Utan mer ser den som ett äventyr. Att försöka nå våra rädda bröder och systrar med något slags budskap. Både på tankens och känslans nivå som bidrar till att lösa upp den livsfientliga rädslan för döden. Det är ju som jag redan antytt så att rädslan för döden inte hänger ihop med kärlek till livet. Utan full kärlek till livet löser upp rädslan för döden. Och du sa ju själv så fint i ditt sommarprogram, Stina: jag är inte rädd för människor i varken ljus, mörker eller smärta. Inte heller för människor som ska dö. Och det är här man hamnar när man älskar livet. Och jag hoppas därför av hela mitt hjärta att du snart har mognat fram till att följa upp vad Maja hoppades om dig. Att din klokhet och din kärlek till livet ska bli så stor och stark att du inte bara inspirerar dina medmänniskor till att tro på sig själva och sitt värde, utan att du också kan engagera dig
i arbetet för att lösa upp de oerhört starka illusioner om döden som blockerar och förstränger vår syn på livet och kärleken. Men jag kanske kan sätta mig där borta. Egentligen så, jag tänker på hur man bemöter det. Egentligen gäller det att bara inte projicera sin egen rädsla på en annan människa. Utan att göra sig slät på något sätt och öppen. Eller bara som ett verktyg, bara som något väldigt mjukt och löst och öppet på något sätt. Vi kämpar kanske lite för hårt eller tror att det finns här facit. Men ibland så ska du bara våga att inte vara så himla mycket just där. När någon kommer till dig med något så viktigt. Ja, och jag känner väl också att om man inbillar sig att det där är väldigt problematiskt men för den som ska dö. Men ofta när man har kommit till den där punkten att man kommunicerar om det så är det ju oproblematiskt för att man känner att det är rätt. Alltså det... Du vill få det, bara få dela det med... Ja. Tänk att inte få göra det. Det var så hemskt. Så, nej men, du frågade förut hur Maja påverkade oss. Det är ju att mina barn, och, eller vi vet nu mer om hur vi vill ha det. Mm. Och det är ju också samtal som man inte har. För det är ju så himla deppigt. Och det slutar ju ofta alltså med... Alltså hur ni vill ha det när ni dör? När vi ska dö, före och efter och under och allt det där. Det leder ju ofta till att familjer, efterlevande, blir osams. De har olika uppfattningar. För att man inte har snackat om det. Så det är liksom, det finns bara allt att vinna om man säger så. Att våga prata om det. Och det har ju ingenting med livslängd att göra. Det är också det som om ett liv var förfelat. Bara för att man dör vid olika ålder. Det börjar ju hela programmet med. Mm. Hur långt är ett liv? Ja. Ja, och när är ett liv fullt? Och när är det värdigt? Och när är det fullbordat? Men tänk om man nu zoomar ut och så ser man så här. Och så tittar vi på mänskligheten och så känner vi som överpedagoger så tänker vi på mänskligheten och dess överdrivna rädsla för döden. Och så tänker vi ut något klurigt sätt om underminera det lite grann. Så skickar vi ner en person på 8 år som tar kontakt med dig. Jaha. Och så får du ett jättefint sommarprogram som många tycker är otroligt bra. Och en del blir lite mindre rädda för då, några pratar lite mindre. Alltså man kan ju inte bara sopa undan det och säga hallå, här kommer ett påbud från Socialstyrelsen. Ni ska inte längre vara rädda för döden. Nej. Nej. Liksom. Alltså, människans naturliga instinkt är ju att, därmed man, att gå över till andra sidan. Det är ju att de verkligen finns där. Att det inte är någon flykt. Alltså att det finns ju en naturlig instinkt att tro att människorna fortsätter att leva. Ja. Men de har ingen kropp. Det är en naturlig instinkt, men nu har vi ju fått lära oss att så är det inte. Utan att vi får ju istället uppgiften, eller ska tro, att medvetandet skapas av kroppen. Och när kroppen är väck så är medvetandet också väck. Tack Stina Wolter, och jag är så glad att du är här, och även du Karl-Erik. Tack för idag. Verkligen, vilket tack för det här samtalet.